heter Bolibompa Drakens värld. Med fastighet så började jag spelet och ja, fick 4 pusselbitar. I detta avsnitt så har jag tänkt att förmodligen klara av spelet. Jag tror att det blir liksom 2 delar faktiskt. För det här är ett så kort spel. Men wow, en stjärna. Är det möss som ligger här på stranden? Jag vet inte. Men vi fick en stjärna i alla fall och den låser upp någonting. Vänta. Ja, det gör den. Men ja, vi utforskar lite mer här. Oj. Vad är det här? Ja, just det. Får vi välja här. Vi tar den här. Oj. Dessa spel finns inte kvar. Okej. Okay. Så det går inte? Okej. Okay. Det verkar inte funka då. Vad är? Pusselbit! Nice! Jag vet inte om det var en pusselbit där kanske. I de där spelen, men jag vet inte varför det inte funkar. Det kanske bara funkade då. Sluta funka nu alltså. Jag vet inte. Men vi går tillbaks. Det är lite konstigt egentligen att det inte funkar längre, men ja. Vänta, vad är det här? Här har jag varit ju. Okej. Vi går hit då. Spökstaden. Nej, jag vet inte. Men vi går in. Wow. Öppna porten till spökhuset genom att trycka på rätt bokstav på tangentbordet. Oh shit, okej, så måste trycka på rätt. Okej. Där kommer jag typ ihåg. Jag tror att det här var väldigt enkelt faktiskt. R. Krr. Krå. Krå. Kroa. Jaha, det var fel. Okej. Al. Krabb. Alb. Menar jag. Det är inte krabb. Är det ett A? Albat. Tross. Ja, det är det nog. Albatross. Ja. Och så S. Och till S, tror jag. Ja. Yeah. Ett lås. Vi kan inte klicka. En nyckel. Och man ser inte den om man inte... Okej. Yeah. Tillbaka. Du är jättebra. Okej, du är jättebra. Ja, tack. Jag är jättebra. Vilken bit är det nu då? Okej. Det är bara 2 pusselbitar kvar. Det här har gått rätt så snabbt. Jag vet inte. Alltså, det är ett gammalt spel. Det ska vara allt så här. Det får bli 2 delar liksom, det räcker. För det kommer att bli 2 delar. Om det inte finns en värld 9. Värld 9, wow. Shit. Kon. Tjena. Vi går in på den här. Oj, vilken stress. Du förstår, mjölkbaren stänger om några minuter. Kan du hjälpa mig med gästerna? Klart jag kan. I min mjölkapparat blandar du drinkar i olika färger. Sen trycker du på fruktknapparna för att färgblandningen ska bli rätt. Och så drar du i spaken när du vill servera. Jag kommer snart tillbaka. Lycka till! Okej. Okay. Ska vi se. Få se nu. En drakspecial, tack. Så är det. Nej. Så. Åh, ja. Det här var nog så kul, tror jag. Tyckte jag i alla fall när jag var typ 5. Åh, vilken fin drink. Åh, vilken fin drink. En god en. Med skiftnyckelsmak. Easy. Vi ska bara på till sidan som slut, tror jag. Kom igen. Give me som... Ja, du då? En drink i min kulör. Wow. Alltså det här är väldigt svårt alltså. Wow, det här är... Oh, så svårt. Har du en mjölkdrink i den här färgen? Alltså seriöst. Tyckte jag det här var, att det här var kul. Eller kul. Wow. Tyckte jag verkligen att det här var kul. Ja, en drink mot kli i horna, tack. Seriöst. Seriously. Mm. Oj, helt perfekt alltså. Helt perfekt alltså. Han är skön, den killen. Oh. Han är typ fransk eller något. Jag vet inte. Perfekt blandad. Ja, jag vet. Stick. Inte min kulör. Men... jag vill ha det. Tack, charmant. Utsökt. Utsökt. Känns inte som att han ska stå kvar där, men... det är nog en liten glitch i spelet, men... ja, så är det. Med gamla spelare nu. Charmant. Jaha, nu blir jag nöjd. Har du en mjölkdrink? Alltså seriöst, en gul bara. Ja, här får du lite piss. Så. Det var lätt. Nu så har jag mekat här. En mot Pirriklöverattack. Klar snart eller? Jag har sett sen höstlöva föll. Alltså, bara ge upp. En drink i min kulör. Kulör, säger han ens. Okej. Okay. Utsökt. Utsökt. Nu då? Oh! Nice! Tack för hjälpen. Vad duktig du är. Kom gärna tillbaka. Nej. Vänta lite bara. Och sådär. Så nu tar vi pusselbiten. Nice. Okej. Okay. Vad finns här nere? Ja, just det, det var den som inte funkade. Vad ska jag nu typ då? Testa hitåt. Inte vara här uppe. Jag bara ser det först. Okej. Jag tror både båtarna var typ här, va? Jag tror vi ska upp hit faktiskt. Det känns som det liksom. Oj. Saknas det en planka? Titta i en stjärna. Tror att jag såg en vid älgen. Vid älgen? Ja, väl den vart vid älgen? Dit ska vi inte gå. Nej, tack. Här är älgen. Alien my boy. Okej, okay, vänta. Jag vet. Trädet. In hit. Men om vi går ner hit, är det jag undrar. Ah. Okej. Okay. Här är stjärnorna i alla fall. Åh! Stjärna. Okej, okay. Spanar du där? Yeah, nice! Vänta. Inte det där är stället som... Vänta lite nu. Vänta, jag tror jag kommer ihåg det därifrån. Det kommer nog inte funka längre, men... Ja, vi får se. Och här är en till älg. Okej. Hej då. Här är mina busgrejer som jag använder när jag vill skoja med mina vänner. Det är så roligt när de blir förvånade. Ska vi pröva? Välj bus, så får vi se vad som händer. Låt oss se vad som händer. Vi tar den. Det där är mitt bästa bus. Åh, vad spännande. Älgen sa att han hade en överraskning till mig. Nämen, där står ett paket. Det måste vara den. Hur dum är han? Vilken överraskning. Prova ett annat hus. Varför? Banan. Alltså, nej, snälla, gör inte det där. Don't do it. Nej. Nämen, vilka härliga bullar. Bäst att jag gör älgen en tjänst och provsmakar. Vad är det här? Vad är det här för spel? Här vill man vara hjälpsam. Så slår man sig fördärvad. Det blir fiskmåsen lite arg då. Prova ett annat hus. Okej, men då prövar vi den här då. Jättebra val. Hej draken. Väntar du på älgen? Ja. Och han har inte synts till. Sätter mig väl här och väntar då. Gör det. Vad roligt med lite sällskap. Vilken dragfis. Det var inte jag. Kom fram din älgbuse. Vilken överraskning. Prova ett annat bus. Okej, då testar vi plånboken. Ja, vad roligt. Ja, vad roligt. Älgen, hallå. Var håller du hus? Men vad är det här? En portmonnä. Ja, den kanske är min. Så han ser inte den tråden. Men vad är det här? Va? Fy bubblan, din lurendrejare, din skojare, lurendrejeri. Kom fram du, din honsimpa. Det blir fiskmåsen lite arg då. Prova ett annat bus. Ja, prova väl hinken då till sist. Roligt val. Roligt val. Hallå älgen! Det är kossan som kommer på besök här. Hallå! Vad konstigt. Dörren står på glänt. Hallå! Är du hemma? Nej! Fy! Älgen! Vilket bus alltså. Prova ett annat bus. Är det lugnt, vi kan gå ut nu. Åh! Åh ja! Åh ja! We did it! Tack för att du hittade alla pusselbitar. Nu ska jag sätta bilden i mitt fotoalbum. Okej, så vi får inte ett piss hela hela. Okej. Ja, men det är bra. Vi klarar i alla fall. Wow! What is this? Vi går upp till annat här. Titta! Vad är det här? Vad många stjärnor. Och där är Orion. Okej, vadå? Åh, var det ett stjärnfall? Troligen inte. Det där är Karlavagnen. Japp. Ja, hejdå. Okej. Jag kom på det nu. Jag hade tänkt på det innan. När jag var barn eller så. Men de här finns på olika ställen. Typ cool. Hon var ju i den här lilla affären och skit och draken och han är lite överallt, men ja, skitsamma. Men vi drar i alla fall. Vänta. Oh shit. Det märkte jag nu också. Vänta. Ja, det här. Den stjärna är ju den här grejen som de sitter på. I sån här stenen. Nice. Vi kan inte gå hitåt, va? Nej. Då... Ja, det finns en grej kvar som jag vet att jag ska göra i alla fall. Och det är... Det är hitåt, eller? Ja. Men... Okej. Det är in hit i alla fall. Så in. Wow. Okej. Oh shit. Det här är fett weird. Okej. Ja. Här vet jag i alla fall att man kunde. Vänta, vi går ner till hans subban här. Man kunde i alla fall skriva ut bilder typ. Jag vet inte hur det var. Jag tror man kunde skriva ut typ såna här plast eller såna här fyrkantsgubbar typ. Och så kunde man vika ihop dem. Det kommer jag att jag gjorde någon gång. Typ. Vad är det här? Har du inga hörn eller vad? Nej, jag är inte fett weird som det är. Tjena. Säg han. Det ser ut som Pippi Långström med grejerna här. Även. Är det här man kan... Nej. Nej. Okej. Foslevel upptaget här. Nej. Är det här man kan göra? Går det fortfarande? Ärade runding. Vår blockomat har gått sönder och tejpen är slut i hela Blockislandet. Katastrof. Leta i en stjärna och kom tillbaka. Vi. Oj. Vi. Oj. Ja. Okej. Så behöver man stjärna först. Här ligger det fantastiska slottet Trekanter. Åh! Stjärna! En val också. Okej, vad gör det då? Gör det att man kan skriva ut bilder då? Ska jag nog göra det så? Fan för att det är kul. Åh, shit! Oh yeah! Om det funkar! Då är jag imponerad. Faktiskt. Snälla säg att det funkar bara. Kom igen. Vilken tur att du har hittat tejpen. Nu kan du göra egna blockisar. Yes! Skriv ut oss på skrivaren och tejpa ihop oss. Klicka på blockomaten. Klicka på blockomaten. Och man får välja. Då tar vi den här summan. Oj. Block. Vad står det? Blocksania. Blocksania tror jag. Ja. Står det. SVT Bolibompa. 1. Klippa upp figuren. 2. Vik efter de sträckade linjerna. Och 3. Vik ihop din blockis. Aha. Och tejpa eller limma på de falsade flickorna. 4. Klar. Okej. Så lite grej här också. Men coolt. Men ja, jag kanske fixar det sen då. Men Ja, nu återgår vi till spelet. Okej, sådär. Ja, vi klickar ut oss härifrån. Ja, det var nog hela spelet, tror jag. Vad säger de? Ja, 3 kronor, 3 kanter säger de, tror jag. Vänta. Hallå. Och man kan gå över dem. Very good game here, yes. Ja, det var nog hela spelet, tror jag faktiskt. Det verkar inte riktigt som att man fick någonting för att få alla pusselbitar, men det var ju kul att let's play i alla fall. Om man nu kan kalla det här let's play, jag menar, jag vet inte. Jag spelar igenom spelet, det kanske man kan kalla let's play, jag menar. Men i alla fall, tack så mycket för att ni kollat. Och så ses vi i nästa let's play som borde vara Breath of the Wild. Jag är inte riktigt säker, men vi får se. Ja. Hej då! Och just jag glömde det. Jag kan faktiskt länka alla blockisarna som det står här i beskrivningen. Så kan ni antingen skriva ut dem eller så. Eller vad ni nu vill göra med dem. Jag vet inte. Men ja, hej då.